Jag vet, jag känner er. Ni har läst och ni har kollat. Ja, ni har läst och ni har kollat. Ni har kollat på Ingmar Bergman. Och ni har läst August Strindberg. Men vad vet ni egentligen om livet? Ni vet ingenting alls. Lyssna på mig nu för fan i helvete. Det är bara en som vet allt. Och han